Så skjuter! Och han gör 3-2 för hemma laget. Ja, men han har ju sånt lugn hela tiden när han får pucken. Här läser han ju situationer innan de händer. Han vet ju hela tiden var han ska sätta puckar. Och han har ju blicken uppe. Så han har ju ofta fler alternativ när han ska sätta sina passningar. Och det är ju det som skiljer en sån här skicklig spelare. Titta här också, som han hanterar den där pucken i luften, ja, innan. Han bryter på volley. Ja, backhand. Och ändå ha koll på vad spelaren är. Det är ju just det.